Yeah, yes. Yep. Förresten, välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag ska göra ett försök här igen och sen fungerar det. Så jag tänkte köra igång här igen. Okej. Hallå. Frans. Vad pratar du om? Jo, vill bli nästa. Tack. Spelar du? Ja. Trean, naturbruksfilmen. Yes. Ja. Okej. Ja. Ibland. Nej, jag vill men det finns faktiskt. Det finns säkert olika saker. Det finns olika saker man får ju. Alla. Precis, jag vet. Men jag bara gillar läget. Tack och hej. Vad ska man säga? Hata.
Nej, i alla fall. Jag hoppas att det fungerar i alla fall. Jag ska se om jag kan ta det. Det är så Norge. Norge vill prata lite. Sverige, Sverige, Sverige. Ja. Vad händer i livet? Jag kanske vet inte om jag kommer upp på skärmen för men... Många som skippat mig idag här på live eller på videon, det är skit. Åh, dina glasögon. Dina ögon. Dina ögon. Guys. Hello. Okay, potato. You sure? Hello. Hello. Hi. Ingen så glad. Har du snap eller? Är du följde mig? Jag får inte reagera. Jag försöker gå på kring att jag pratar med folk. Jag bara kör mitt eget race. Okej. Ingen så glad. Tänker du avsluta min stream eller min... Jag säger min...